Det här lånet då har räntesatsen 8,5%. Lånet ska betalas tillbaks efter ett år. Hur stor blir räntekostnaden? Så då ska jag räkna ut vad 8,5% på 20 000 kronor är. Och 8,5% är lika med 0,085. Och så tar jag det multiplicerat med 20 000. Så 0,085 multiplicerat med 20 000. Det blir då 1 700. Så kostnaden för det här lånet är alltså då 1 700 kronor. Blir 1 700 kronor.